Med Sway kan du väldigt enkelt göra en onlinepresentation med bilder, texter och även filmer och ljud. Och sen kan du själv välja vilka du skickar länken till så att de får lov att se din webbsida. Jag ska visa hur du kommer igång. Jag klickar på Kom igång-knappen. Och sen väljer jag att logga in med min studentadress. Och när jag har loggat in så klickar jag på Skapa ny. Väldigt kortfattat kan man säga att i Sway bygger jag ett händelseförlopp här i mitten. Det vill säga jag börjar uppifrån och ner och skriver en linjär berättelse. Det går också att växla till ett designläge för att ändra hur händelseförloppet ska se ut och att spela upp för att titta på det. Och så småningom ska jag även titta på det här med att dela för att tala om vem som får lov att titta på min presentation. Men jag tar och börjar från början. Jag skriver en rubrik. Och sen vill jag ha en bakgrundsbild till rubriken. Om jag klickar här så får jag upp ett sidofönster där jag kan välja att ladda upp från min egen enhet eller att söka efter bilder. Jag har valt att göra ännu enklare så att bredvid mitt webbläsarfönster har jag ett annat fönster där jag har de bilder jag har tänkt använda. Och då tar jag bara och drar en bild in hit och släpper. Så laddades den upp. Och sen fortsätter jag här genom att lägga till nästa block, alltså nästa sak som ska hända på sidan. Och nu så skulle jag vilja ha en rubrik. Och sen vill jag lägga till en bild. Och jag tar återigen och bara drar in en bild. Och släpper den. Och jag tar och stänger det här sidofältet igen för jag tycker det är i vägen. Och sen vill jag ha en text. I och med att jag började med en underrubrik så blev det en grupp av det här. Och nu vill jag ha en ny grupp så då klickar jag på plusset och väljer att jag vill ha en ny rubrik. Och här skulle jag vilja lägga till ett ljud så då klickar jag på plusset. Väljer media och väljer att jag vill lägga till ett ljud. Och sen så kan jag antingen klicka för att ladda upp eller bara dra in en ljudfil. Det tar en liten stund. Men jag tror jag kan fortsätta med att skriva texten till det här ljudet. Och så här kan jag fortsätta tills jag har berättat allt jag har att berätta. Och det går alltså att lägga till under text så går det att lägga till rubriker och underrubriker och texter. Det går att lägga till bilder, video och ljud. Bädda in någonting någonstans från internet och ladda upp olika typer av filer. Och det går att skapa olika typer av grupper. Den här är ganska rolig. Gruppen som heter jämförelse. Den använder jag ifall två stycken olika bilder ska jämföras med varandra. Kolla här, jag tar och drar min levande geting dit. Och så drar jag en död geting dit. Så ska du få se snart hur det blir när jag visar sidan. Här där det står design så kan jag välja bland olika formatmallar. Jag kan välja att ha det lodrätt eller vågrätt. Och jag kan välja olika utseenden med olika mallar här på sidan. Jag väljer en av de allra översta och enklaste mallarna. Och sen kan jag välja att titta hur min Sway ser ut just nu. Jag klickar på spela upp. Och så här ser min Sway-sida ut just nu. Och här kommer den här jämförelsebilden som jag pratade om. Här kan man alltså dra fram och tillbaka över bilden. Om jag nu vill ändra någonting så trycker jag på redigera för att komma tillbaka. Och så trycker jag på händelseförlopp för att komma in i redigeringen. Och här kan jag då precis var som helst i presentationen klicka och lägga till fler block var som helst på sidan. Eller ändra ordningen på block genom att klicka på blocken och dra dem så att de byter plats med varandra. Och när jag har gjort en ändring så kan jag klicka igen på spela upp för att se hur den ändringen blev. När jag börjar känna mig färdig så klickar jag här uppe på dela. Och sen får jag välja vem som kan se den. Och det jag tycker är enklast är att välja att alla som får länken av mig ska få lov att se sidan. Och att det de får lov att göra är att visa sidan. Jag vill inte att de ska få lov att redigera min sida. Och när jag har gjort mina val
så klickar jag här för att kopiera länken. Och sen kan jag klistra in den i ett mejl eller meddelande eller lägga in den på lärplattformen för att de jag delar med ska få lov att se min presentation. Och när de tittar på den, då kommer de att se den i det här uppspelningsläget som jag visade förut.